Hej Andreas Wick. Hallå Daniel. Idag ska vi spela lite strategispel. Ja, och det här är faktiskt jag som rätt såg det. Ja, ja, Lionheart King's Crusade heter det. Ja. Och det är Paradox som ger ut det. Ja, men det är inte de som utvecklar det, va? Nej, det är det nog inte. Men det är typ ett sånt spel ändå som Paradox tar till sig liksom. Ja, precis. Men det är verkligen inget sånt paradoxspel som jag brukar kalla dem. Nej, de tunga som kräver mycket statistik. Och nu jävlar slåss. Ja, Vem är du? Jag är de röda flaggorna. Och det här är precis i början av den ena kampanjen i spelet. Ja. Man spelar korsriddarna, eller ja. Kung Lejonhjärta. Vad heter han? Lionheart. Man har precis landstigit i Jerusalem. Angiola! Och det här uppdraget går ut till en början med att vi ska försöka hålla hamnen här från fienden, som jag inte minns vad de heter. De som springer där borta i skogen. Ja. Men som alla ser här så är upplägget ganska likt Total War-serien. Ja. Kanske du märker också. Vad är de frusarna? Där kommer mina gubbar spånas snart. Förstärkningen. Okej. Okay. Samma här i inzoomat läget ser man att det är väldigt likt Total War. Ja. Så jag tror att de har sneglat lite på den spelserien när de har utvecklat det där. Är det när den timern har gått ner som du får förstärkningen? Ja. Men det är, nu kommer ju den första vågen av förstärkningar. Vi får två vågor av förstärkningar i början av rätt uppdraget. Men just det, vi ska nämna också att det här är inte en fullständig version av spelet, utan det är någon tidig beta-version. Ja. Man kan se lite buggar här var. Men sen är precis som i Total War så har ju alla olika enheterna olika egenskaper. Ja. Till exempel, nu slåss ju i och för sig mina hästar mot deras hästar där borta i hörnet, men det bästa vapnet mot hästar är egentligen spjutkillar. Spjutkuppar. Ja. Spjutkillar. Och bågskyttar är inte så bra försvar om det inte är på distans eller vad. Det är en massa sånt smått liksom. Ja. Nu springer de och tar hamnen. Nej, de vänder. Jag tror inte de kan ta hamnen så länge vi är inom området här, eller ja. Okay. De måste... Vad är det för lysande röda grejer i luften? Du har blåst i ett horn som stärker moralen för trupperna så att de blir lika skrämda. För att ibland, om det står lite så här halvdåliga trupper, så kan de bli väldigt rädda när fiendens hästar kommer, för det mullrar så. Så blir de rädda, lägger benen på ryggen och drar därifrån istället för att slåss. Och då kan man stärka deras moral lite så att de slåss istället. Nu köttar jag bara på här lite halvt oseriöst så. Vilket jag kommer göra genom hela den här videon. Yeah. För att speeda på saker och ting. Alltså man kan faktiskt vara ganska strategisk. Det finns vissa trupper som man kan... De får mycket bättre egenskaper om de till exempel är i skogen. Så boostas deras egenskaper. Okay. Och samma... man känner igen korsriddarna där. Den gubben som är markerad just nu. Yeah. Nu ska vi byta här. De är typ de starkaste... som säger riddarna i spelet, eller hur? Fast de funkar bäst på öppen mark. Om de är i skogen eller så här ojämn terräng så får de minus på egenskapen istället. För de har problem att röra sig där eftersom de har så stora tunga rustningar och stora vapen. Ja, men det är lite kul ändå att allting som har så här med terräng och sånt, jag tycker jag alltid är kul. Ja. För att det bidrar ju alltså till mer taktiska lösningar. Jo, precis. Men ja, som till skillnad mot många andra paradoxspel så är det här realtid alltihop hela tiden. Det är en liten strategikarta som jag valde att inte ta med i videon. Men vi får kolla på den. Vi kanske kan göra en förhandsig till sen det spelet är lite mer klart. Ja, tycker jag. Och sen är det ju bra sån här förhandsigt, så slipper vi skriva en förhandsigt om det. Så blir det recension sen istället på det. Jag vet inte, visste du något datum när det släpptes? Kan inte det i huvudet. Nej. Tyvärr. Men det är i år i alla fall. Ja. Och det kommer att finnas
på nedladdning på Steam och säkert Gamersgate och lite andra såna trevliga ställen. Ja. Som det brukar när det är paradoxtitlar. Ja. Nu är deras sista våg av trupper som attackerar hamnen här, tror jag. Okay. Varför står de bara borta och jodlar? Det är deras vågskyttar. Du ser att det regnar pilar. Ja, men dina. Ja, det är mina vågskyttar. Nej, det är mina hästar. Jag ställde dem uppe på berget där ifall de, deras soldater skulle komma ner, så rushar jag mot dem. Då blir de rädda. Ja. Det är en bra taktik. Då blir de... Heja, heja. Nu jävlar. Och du ser att deras flagga blinkar där. Den blickar vitt, deras flagga. Det betyder att deras moral är väldigt låg, så att de vill helst fly därifrån. Men det är exakt samma system som är i Total War, för så funkar det där också nämligen. Det är väldigt mycket likheter med Total War. Jag blev nästan lite chockad när jag först testade detta faktiskt, för att det var så likt. Det är inte... Men vad skiljer oss här då? Det är inte alls lika djup strategidel. Det enda du kan göra på strategidelen, som vi kan visa i en annan video kanske, det är typ såhär, truppmanagement eller vad. Du kan köpa och sälja. Du kan köpa trupper och bestämma vilka trupper som ska ingå i. Nu gräver jag ner med vilka soldater som ska ingå i varje trupp och så vidare, menar jag. Ja. Men det ser du en stad där borta. Ja. Den ska man ta över innan uppdraget är slut, men det hinner vi inte kolla på i den här videon. Men vi kommer komma en bra bit på vägen, tror jag. Okej, okay. Då rippar. Mm. Och då, för att ta in den staden sen, så måste man bygga så här vad heter det? Stenslungor och sånt, för att räkna ner dörrar och portar och sånt. Jag har spelat det här uppdraget förut, kan jag säga också. Nej. Det är pinsamt att göra bort sig helt totalt i en video. Men finns det någon alltså sorts basbyggande eller någonting sånt? Inte än så länge vad jag har sett. Okay. Den enda du, sen när man ska ta in staden, så får man ju bygga stenslungor och sånt. Men det kommer upp en liten flik om det bara. Så det verkar som att det du behöver kan du välja att bygga, men inget mer. Ja, okej. Så det är väldigt förenklat. Så här, click and spawn. Ja, mer eller mindre. Men finns det då, jag menar, varför skulle man köpa det här istället för Total War? Om man gillar Total War fast kanske tycker det är lite för tungt själva strategidelen. I och för sig kan man ju bara välja i Total War och bara köra realtidsstriderna om man vill. Men jag tror att det här ändå kan vara ett ganska bra alternativ om man inte vill ha ett så himla himla djupt spel. Det är ändå, jag har inte spelat det så mycket. Jag har spelat den här banan och en till och sen kört igenom alla tutorials och sånt. Så jag ändå klämt ner några timmar i den nu. Och det är ganska... Det är ganska roligt, det är ganska lättsamt. Ja, men det är skönt ju ändå. För att det är inte alltid man är så här upplagd för tunga titlar. Nej, men jag menar i Total War så är innan man får komma till den här realtidskartan, så får man ju göra massa turns på själva strategikartan. Och det kan ju ta väldigt lång tid om du har byggt en stor armé och så. Lite och många trumpeter i luften. Nu är de äggade och ska slå ner de jäklarna och ta över Jerusalem. den gröna flaggan du ser till höger, det är ju sån här typ som i Battlefield. Man måste hålla den för att ta över den platsen. Ja, okej. Jag kommer inte ihåg vad det heter. Vad heter det? Men det är någon sorts form av outpost liksom. Ja, precis. Det är deras här last stance of defense innan staden. Okej. Typ. Är det torn där i mitten? Ja. Sådana kan man också bygga sen. Är det bågskyttar av dem? Bra fråga. Nu ska du skjuta pilar på. Jag tänkte jag ställer mig här uppe på kullen lite och inger känslan av makt så att de blir rädda. Kolla på solnedgången. Inger känslan av makt. Spänner musklerna. Fast nu tror jag inte, jag har nog inga mer inkommande soldater, så att nu måste man tänka lite på hur man gör. Nu i och för sig, den här banan är ganska lätt. Kan bero på att jag spelat den två gånger också. Ja. Och den där, du ser den truppen som ser ut som en liten ring där.
Yep. Jag vet inte om det syns så bra i video kanske, men det är mina såna spjuttrupper som jag ska skicka fram nu, för nu kommer de med sina hästar. Varför springer de i en rygg? Så att de kan försvara sig från alla håll mot hästar. Ja. Hästarna tar ganska mycket skada när de flyger in i dem. För att de har långa vassa spjut som gör ont på hästen. Ja. Jag tror det. Vi ska se om vi hinner ta över flaggan här också innan vi måste avrunda videon. Mm. Jag vet inte vad man ska säga så mycket mer om det. Det är som sagt en förhandsligt och spelet är inte färdigt. Så att... Ja, men det ser ganska intressant ut i alla fall. Det verkar ändå alltså relativt lovande. Ja. Jag tror inte det är speciellt krävande på datorn heller. Till skillnad från Total War som kräver en monsterdator. Ja. Det är inte riktigt de värsta inställningarna på grund av video. Vad är den där stora röda ringen? Den som... Det är... The Strike. Vad heter det? Det vet jag faktiskt inte. Jag trodde det var... För när man håller på flaggorna så kommer det upp vilket område de gäller eller ja. Men det var det inte, för det var en färgad ring. Jag vet inte vad den gör faktiskt. Jag får ta reda på det. Okay. Till... Yep. Till... Nästa. Ja, eller något. Ja. Vi ska se om vi kan få upp... om vi går mot flaggan här så ska vi se om vi kan få upp ringen som är runt den. Som symboliserar området som den gäller för. Vilken hetsig trummusik det är. Nu börjar de skjuta på de jävlarna. Och så står någon jävlig bakom så. Ibland önskar jag att trupperna kunde gå lite snabbare. Alltså de går ju snabbare om man dubbelklickar, för då springer de ju, men det är fortfarande lite långsamt. Men det är bara för det stora ytor som det symboliserar. Nu ska vi jaga ner de här med hästarna. Det är något som tappat sin flagga då. Ja, det var nog de vi mördade med bågskyttarna som står vid kullen här. Ja. Och du ser, när man drar musen över så står det så här open field, desert och skit nere i statusraden där, så man ser... Ja, jag tror inte man ser det på video, man tror inte man ser texten så bra, men det står lite kortfattat om terrängen och vad, vilka gubbar som kanske kan vara bra att använda det och så. Ja, men det är bra som att slippa ha allt i huvudet. Och... Ja. Oj. Nu ser du kommer upp en sån progressmätare där, med flaggan också. Det är timen, hur länge man måste stå där tills det blir ens egna flagga eller istället. Ja, så du har den alldeles strax. Ja. Så, boom. Nu äger vi den här marken. Nu ska vi jaga ner dem också. De jäklarna som sköt pilar på oss. De måste hämnas. Ja. Sköt en massa pilar efter dem. Jag vet dock inte om nu när mina trupper är med de trupperna och vi fortfarande skjuter pilar, så vet jag att ens egna trupper tar skada av ens egna pilar. Aha. Men det kan ju också vara något att kolla upp lagom till recensionstid sen kanske. Ja, det lär du ju märka om inte annat, när du spelar. Ja, precis. Fan vad de skjuter pilar alltså. Så, är alla avrättade nu eller? Vet inte det, stod nu. Vi får runda av videon, fan.